Ja, måna om att vara bollhållande. Det har funnits lägen nyss för lite till exempel att dra iväg den där bollen lite grann med större osäkerhet. Men för att kunna skapa någonting, här kommer ändå läget. Och vilket läge, sen det är 1-0 för Jönköping Södra därifrån. Blad. Lavan hoppar över Jarsovat, får läget i straffområdet. Jarsovat i mål! Lavan önskar att Jarsovat och fint mot Avad. Så får Lavan ny möjlighet, men då är det Lövqvist. Det är mot Lavan som försöker klacka den vidare mot Avad som får med sig bollen. Avad i mål! Rashidi. Avad får skottläge. Avad i mål! Jansson, ut på högerkanten. Hamidovic hittar in i mitten. Ja, vilken fin boll! Fabio Gama. Som har en härlig mjuk teknik. Här är Orlov som försöker släppa för Smiley. Men får inte läget i alla fall. Det är svårt att komma igenom. Väldigt mycket folk här. Men nu gör de det riktigt bra. Kombinerar, och där är det 1-0. Ragic sätter fart med Petrovic i ryggen. Och den tacklingen biter från dropp. Öster tar bollen. Mera Gisödra här då. Hamidovic får bollen vidare. Det är läge för Gisödra. Och skott är det. Mellan Jönköping och Gais. Hamidovic får tillbaka bollen här. Kosica tillbaka till Hamidovic. Vilket spel! Ska han chippa in? Kosica. Över nu här till Vagic. Hamidovic tillbaka till Kosica. Och Kvackva som gör bort Kolander. In där mot Ljung som skarvar bra mot Hamidovic. Fint spel här nu. Hittar in mot Bekai tillbaka. Haliti utmanar. Titta. Det är mittbacken och här då. Det är Omondi! Och vilken... Tromberg. Jarsovat med skottet. Rakt på täckande Johansson. Amin. Davan fint skarvat mot Avad. Avad... Adrian Lavan som är klok. Fin lyftning också av Avad, men oj vad ensam. Amin. Ja, fint spelat Ahmed på väg igenom. Men... 1-0 i slutet. Nummer 10 alltså i blå. Här har vi Hamidovic. Vinklar ut den för Gustafsson. Mycket bra. Nu sätter vi fart på bollen.
sätt som borde öppna ytor. Starkt av Mosalli till Awad, Montiel till Erik Törnås. Här kommer en boll, väl ett mål! Mamma! Awad spelar in mot Raveslavan och så spelar han osjälviskt till... Ja, måna om att vara bollhållande. Det har funnits lägen nyss för Aliti till exempel att dra iväg den där bollen lite grann med större osäkerhet. Men för att kunna skapa någonting, här kommer ändå läget. Och vilket läge, sen det är 1-0 för Jönköping Södra därifrån. ...mycket men är otroligt viktig. Och vi ser igen att vi hittar in inspelet bakom mittfältet och de kan komma rätt vända och det är en... Abdullahi hittar upp mot Smiley. Eller Kwakwa ska jag säga, här är Abdullahi som fördelar vidare. Det är en väldigt fin passning det och då hinner Malmqvist ut och har vi en straff. Ja, vi har det. Jesper Svensson. Bra skarv till Fenris som kan förlänga och gör det bra. Framåt Omondi, jätteläge och räddning. Det är bra ändå när Seidan snappar upp den. Ut för Gustafsson. In här och då är det väldigt nära sträck. Tillsammans då med... Seger på de sex senaste matcherna och han missade också kvalmöjligheterna upp till allsvenskan. Spelat. Och Mondi. Seidan. Och det där är bra. Kosica! Kosica! Kosica spelar! Och räddning från Andersson! Mjällby på Strandvallen. Alltså Brage, bortalaget som vänt till ledning. Fendrich skickar fram, hamnar hos Daryl Smiley här och så kommer Amir Alamari. Börja kolla redan nu, Robin. Kolla! Hjälpa! Kosicjan bröstar ner där för Ljung. Om du släpper till Hamidovic. Och den här i alla fall, då finns Konate. Hela backlinjen. Saknar man en vänsterback för dagen kan man sätta ut Baffo där. Och han har gjort det bra mest överallt.
Man får vända sig om nu, för nu kommer J-Södra i det här läget. Kåsi tar in till Zeidan. Zeidan tar... Så bildar anfallspar med Bergqvist idag. Ja, fin liten klackspark. Godkänt. Tre tilläggsminuter är det som gäller. Boll ut mot Yellow. Alamari. Haliti följer med och bollen hela vägen bort hit. Så då måste Silverholt.